Välkomna in till studion. Här har vi fått trevligt besök och det ligger emojis på rad här bredvid mig. Och det handlar naturligtvis om Elinor Svensson som är här och drar nöjesnyheter. Välkommen! Tack snälla! Det är verkligen, alltså de här emojisarna, jag brukar säga det, men det kommer bjudas på precis alla känslor idag. Alla de här. Vi kommer snacka kungen, vi kommer snacka Zlatan. Och det är ett litet programledarbråk. Superspännande. Men jag tänkte att vi ska börja inte med... Inte mellan oss va? Inte mellan oss. Ja, herregud. Här är det bara kärlek. Men vi börjar med den här tänker jag. Anna Bok vann Biggest Loser igår. Så himla kul. Över 22 kilo gick hon ner. Hon har vägt som mest 130 kilo. Och nu väger hon 56. Det är inte mycket kvar där. Nej, hon är inte så lång heller ska sägas. Men 56 kilo väger hon nu och gick ner över 22 kilo, alltså under Biggest Loser. Och såklart så träffade vi henne direkt efter finalen och hon firade lite väl hett tycker väl jag. Och jag älskar honom. Ska jag kliva in här? Ja! Hej, grattis. Vad säger man? Äntligen. Yeah. Mm. Apropå passionerat, jag vet inte om det här är ett Expressen TV, men... Jo, det är klart att det är kärlek. Allt ska väl ingå. Allt ska väl ingå. Men du var faktiskt inne på det här med man kärlek, tror jag. Man kan inte skrapa av frostingen på mumsmumsen. Man måste liksom... Jo, det kan man. Vad heter det? Cupcaken? Nej, då är det bättre. Roberto blev så ledsen när jag spolade bort alla pigelin när jag kom hem. Ja, det blev så. För jag tycker inte om att kasta mat. Som Camilla kanske den enda. Men kasta då mat? Då äter jag hellre upp den och sen så... Men vet du vad? Då sa jag så här... Baby, I'm gonna be your healthy sugar from now on. Nej, men du är min daimstrut. Ja, jag är det va? Ja, som det, aldrig tar slut. Det är Nej, men vi har kul. Vi har väldigt, väldigt roligt tillsammans. Jag blir generad. Nej. Vi fortsätter då. Jag har inte gjort någonting. Du har velat visa nu. Ja. Ta av dig. Det här är vad då? Bam! Alltså, kom igen. 47 år. Lite skrynklig, lite så. Men vem bryr sig? Jag är så jävla lycklig. Oh! Grattis igen. Tack. Tusen nu ska tack. Jag dricka champagne. Ja, det ska firas med champagne där, säger jag. Alltså, hur värd är hon inte det? Det är wow, tycker jag på hennes kropp, hennes insats, allt hon har gjort. Kommer hon fortsätta leverera löpsedlar? Vi har ju sett ett par stycken hittills. Ja, herregud vad hon levererar. Dagens etta, bara det. Köp tidningen så får ni se. Men ja, och jag hoppas framförallt att hon fortsätter med kosten och träningen. För jag vet hur glad hon är för det här. Jag har ju träffat henne jättemycket efter. Och hon är superglad och tacksam och stolt över sig själv. Vilket hon ska vara tycker jag. Mm, härligt, en liten applåd för Anna där. Mm. Ja. Men vi har mer grejer i vårt nöjesvep, va? Ja, det har vi. Och det är nu vi kommer in på det här bråket. Programledarbråket? Ja, så himla spännande. Jag tänker att vi kanske ska börja med att visa lite. Sofia Wistam leder ju programmet Temptation Island. Och hon har fått mycket reaktioner kring det. Och så här sa Sofia själv när jag träffade henne innan premiären. Och du har fått lite reaktioner. Ja, jag har hållit på med tv så himla länge och gjort alla typer av program. Och nu är ju min bas Sofias änglar, där vi är hemma hos sjuka människor eller de som har gått igenom trauma och vi hjälper till och det är ett fantastiskt jobb. Men den sidan av Sofia som tittarna möter där är ju väldigt seriös. Så att nu har jag fått lite mejl och jag blir nästan förvånad på hur kan du göra ett sånt här datingprogram och det är oseriös och jag är så här, men det här är ju underhållning. Och många kanske tänker att det här är exakt som Paradise Hotel eller Ex on the Beach, men det är faktiskt någonting annat. Men de får ju tycka och tänka när de har sett det tycker jag. Men det är ju såklart att det här är en annan roll, men min roll här är ju jag är inte i huset och ligger runt, om vi säger så. Om de tror det. Det hade varit ett kanske spännande program det också. Det blir säsong 2. Ja, hon försöker ju prata här om sina olika program och sina olika roller, va? Det är väl lite det hon är inne på, Sofias änglar och det här Temptation. Precis, och för den uppmärksamma så nämnde hon också att det här är inte som
Paradise Hotel. Vilket har fått Paradise Hotel-programledaren Rebecca Stella att reagera. Hon säger, förminska inte konkurrerande program, det blir bara fjantigt. Ordagrant var det där och det skriver hon själv på sin Snap eller på sin Instagram-story. Och där kan man också se allt vad hon säger om det här. Men det är en liten beef däremellan. Spännande tycker jag. Som gillar båda programmen. Ja, och det är väl lite tufft av Sofia att säga att det här är verkligen inte Paradise Hotel, eller? Verkligen. Det är så stor skillnad mellan... Rebecca Stella tycker inte det, verkar det som, och Sofia tycker det, verkar det som. Spännande, jag gillar. Man skulle kunna göra en serie av de två. Du tar inte ställning i alla fall, eller? Nej, det gör jag inte. Nej, jag tycker om det. Båda. och då kan jag passa på att puffa lite för uppsnacket. Temptation går på torsdagar, eller det spelas in torsdagar, går på fredagar. 19.00 släpps det på YouTube och Expressen.se. Och ett annat uppsnack som vi kan prata lite om. Paradise Hotel. Onsdagar 21.20 på Expressen Nyhets Facebook-konto och 21.45 här i Expressen TV. Och imorgon, onsdag, så kommer Isabelle att prata om... hon kommer till uppsnacket och hon kommer prata om dödshoten hon har fått. Hon har sjukskrivit sig för allt hon har fått på sociala medier. Jag vet inte vad man ska säga mer än en upp- och nervänd tumme. Vad kommer de här dödshoten från då? Ja, precis. Det kan man undra. Och då i gårdagens, måndagens avsnitt av Paradise Hotel så var hon ganska hård mot Johanna och jag klippte ut en liten del av bråket. En fucking lögn till där jag kommer fucking smälla av. Din ärliga chans sumpade du på parsamonin. Men ska alltså... Nej, skit i Pierre, skit i Haida. Skit i att du bytade han med fucking Para. Skit i det. Men alltså... Och kärleken som han inte har för dig. Men skit i det. Skit i det. Alltså det är ingen idé. Nej, lyssna. Alltså, Isabel, nej, det är ingen idé att prata med dig. Det är ingen idé att prata med dig. Den visade jag dig när jag ställde mig bakom Emma. Nej. Tänk på den, tänk på den. Ja, jag blir inte mycket klokare av det här, Elinor. Vad är det som är dödshot? Nej, det var ingen hot där. Men Isabelle går, ja, precis, Isabelle går ganska hårt på Johanna. Och det här var som sagt en liten, liten del. Och folk tycker inte alls om det här och har skrivit till Isabelle på sociala medier. Hon har fått gjort ett nytt Facebook-konto. Hon har som sagt sjukskrivit sig. Och mer om det här kommer hon att berätta om i vårt uppsnack inför Paradise Hotel imorgon 21.45 här i Expressen TV. Och så kommer dessutom Emma. Då måste vi reda ut hennes kärlek med Smile. Hur är det egentligen? Superspännande. Sen kommer som alltid Tobias Torvid och betygsätter veckans serie. Veckans och du program. Är där såklart. Såklart. Mm. Något annat man inte får missa. Som det vi har ju både kungen och idol kvar. Ja, men precis. Och vi kommer till kungen nu. Nej, varför tar jag fram de här? Kungen, så gör vi. Gunilla Persson och kungen. När har de träffats kan man ju undra. I kvällens avsnitt av Hollywoodfruar så berättar hon om det här. Och jag har klippt ut en liten smygtitt. Så vill man inte se en spoiler från kvällens avsnitt får man blunda nu. Här har vi en rolig klänning. Och då ska jag visa er vem jag hade som kavaljer när jag bar den här klänningen. Känner ni igen honom? Carl Gustav den 16:e. Nej, så här säger man. Carl den 16:e Gustav tror jag man säger. Så gör man. Mm. Jag träffade honom på en galamiddag. Är du single, frågan? Det blev en lyckad kväll och jag dansade till 4 på morgonen. Var det där ett avslöjande? Eller visste folk om att hon har träffat kungen? Ja, men vissa visste väl säkert. Vissa visste inte. Det här kommer gå ikväll på TV3 alltså. Sen kan jag puffa lite för Gunilla Persson skulle egentligen ha kommit hit igår till Expressen. Men hon har problem med hennes mamma. Hennes nanny, eller vad säger man? Hjälpare. Så hon kommer hit nästa vecka. Det får man inte heller missa. Onsdag nästa vecka får man hålla utkik. Om det inte händer något annat med mamma, med kungen, vad vet jag. Men vi går vidare till en annan kung som många skulle säga, Zlatan. Det är många som vill vara kring han och säga att man är vän med han. Och nu kommer ytterligare en som säger sig känna Zlatan. Alexander Kronlund, idoldomaren.
Däremot så vill han inte prata om det här. Så man vet egentligen inte deras relation. Superspännande. Men det är Hent som skriver om det här och de är i alla fall vänner, enligt Alexander själv. Okej, men han vill inte utveckla. Nej, det vill han inte. Så att det är bara konstaterande, men spännande. Får vi höra mer om det i Idol, tror du? Ja, men imorgon är det ju rep. Kan jag puffa för också? Vi kommer ju vara... Nej, vad är det för dag idag? Nej, på torsdag är det rep. Torsdagar är det rep ute i Spånga. Så vi får se. Om jag stöter på han där så kommer jag absolut ta reda på mer om det här. Annars träffar ju vi han på fredag. Och det kan man också såklart följa här i Expressen TV och på Snapchat, Expressen-Noje. Snyggt, Elinor. Du, jag tror vi hinner med något mer, va? En sista grej, okej. Då är det ju så här, det är inte första gången det här händer, supertråkigt. Men nu har det hänt igen i Frankrike. Artisten Leroy blir intervjuad och jag tror vi har en bild på det. Och där ser man en annan gäst dra upp hennes kjol. Det här sägs vara ett skämt från producenten, supertråkigt tycker många tittare som har kommenterat det här, men som sagt, producenten säger att det är ett skämt och gästen själv sa att det här var för att höja tittarsiffrorna. Jag vet inte vad jag ska säga, men... Vi sätter tummen ner på den här. Ja, jag sätter den här. Och nu fick vi se bilder också. Ja, men precis. Det är lite osmakligt. Tycker många följare som har tittat på det här. Men i Frankrike alltså, inte svensk TV. Men yes. Mm, du är underbart, Elinor. Du har puffat fram för tusen saker, ja, känns det som. Vi har massa att se fram emot när det gäller nöje med dig. Ja, verkligen. En härlig vecka. Ja, absolut. Ja. Hemskt stort tack för att du kom hit till studion och berätta. Tack själv. Ja, vi tar en kort paus härifrån Expressens TV och live-studion och naturligtvis alldeles strax tillbaka.